Varmt välkomna till presskonferensen efter match mellan Linköping och Brynäs. Slutresultat 3-2. Vi börjar med bortalagets tränare Niklas Hjellstedt din analys av dagens match. Härlig inramning. Det är skönt att serien drar igång. Fullsatt arena. Det var fantastiskt. Tacka våra fans som åker hit och har bjudit upp till dans. Det tyckte det kanon. Matchen som sådan, jag tycker vi börjar matchen på ett bra sätt första perioden, även om det är ett ställningskrig. Men jag tycker att vi kommer iväg i egen zon på ett bra sätt. Jag tycker att vi får några hyfsade lägen också. Det är bra fart. Andra perioden så blir det spelar vi fast oss. De forecheckar högt upp. Får spelvändningar på oss för att vi inte får ner puckarna bakom deras backar. Det gör också att vi hamnar i trångmål och de får möjligheten att göra två mål där i andra perioden. Tredje perioden drar vi på oss utvisningar. Jag tror vi har 5 tvåor totalt och där vinner vi väl inte så många matcher. Det har vi sett prov på förut. Efter att vi har rätt ut det, då tycker jag att vi tar tag i spelet på ett bättre sätt. Skapar chanser, får också en reducering där till 2-3 och plus att vi har en i ribban till på slutet där, men tyvärr så räckte det inte hela vägen. Det är bara att gratulera Claes och Linköping till 3 poäng. Vi tar det med oss att vi måste spela puckarna snabbare från egen zon. Men moralen den finns där och vi kommer definitivt att lära oss under resans gång och det är redan till nästa vecka. Tack så mycket Niklas. Claes Östman, din syn på matchen? Niklas började, jag tycker det är rätt ände. Fantastisk känsla att komma in i Saab Arena till den här, med den här publiken i ryggen. Häftigt byggts upp under några dagar här. Det känns väldigt, väldigt bra. Jag hoppas att de som inte var här tänker komma hit nästa vecka, om det finns plats. Spelet, jag tycker att vi är lite sådär trevande i första perioden. Jag tycker inte vi riktigt släpper loss. Det blir lite två lag tycker jag som är lite sådär tveksamma. Men den är ändå okej. Sen tycker jag andra perioden att vi tar det dit vi vill. Vi är intensiva och vi är aggressiva högt upp i banan och starka på pucken. Så att, där känns det som att vi vinner matchen i andra perioden där vi är väldigt starka. Sen tycker jag vi har full kontroll på det tills 3-2 kommer. Då ser det ut som att det blir lite nervöst och att vi helt plötsligt har någonting att försvara. Där får vi vara glada att vi klarar oss. Framförallt så fram till de tar målvakten, för där tycker jag vi spelar bra 5-6. De har en puck de slänger in där som lite på chans som tar i ribban, men frånsett det tycker jag vi spelar som vi vill i 5-6. Så det var bra. En del att lära oss såklart sista 7 minuterna. Att vi inte blir så knäsvaga. Vi får hoppas att det var lite planerade nerver kanske. Såklart behöver vi spela bättre powerplay. Spelar vi bättre PP där så tror jag vi dödar matchen tidigare. Men där har vi lite att jobba på. Ja, vi är glada för 3 poäng och har 51 kvar, tror jag. 51 poäng? Fan, jag hoppas vi får någon till. Tack så mycket, Claes. Har vi några frågor? Säg någonting om straffen. Alltså även du, Niklas. Ishockey, det är ingen straff, det är underhållning. Ja, men alltså, det är ju snyggt. Alltså han slänger sig mot pucken, men jag tror att han tar för att han klipper benet på honom, hans vänster ben. Jag tänkte på hur vacker straffen var. Det kan den såg inte jag är för kort. Jag kan prata om den. Ja, men häftigt. Jo, men det är underhållning. Robin är en underhållare och ja. Det där tror jag vi kanske får se fler gånger om han får chansen. Hoffbauer var ju lite besviken för att inte han fick lägga det. Men nästa gång kanske. Du reagerar Claes på det här målet, eller det målet som inte blir mål som så. Vad sa du? Jag vet inte fan, det kändes väl som icing kanske. Men man vill ju gärna. Det hade varit skönt att få 2-1 med sig in där på en sån där. Men det vart nog säkert rätt. Men om målvakten går ut och stoppar, då upphävs icingen. Ja. Men i det här läget har han ju faktiskt blåst. Ja, jag tyckte han hade blåst för. Det var ju glasklart att han hade så blåst. Så därför kan han ju liksom inte ta om mål. Nej, det kändes. Men man får ju testa lite, tycker jag. Du tyckte att din forward var före min back och jag tyckte precis tvärtom. Ja,
Det var kort inback. Ja, han också. Niklas, Linköping är inte så nöjd med sitt powerplay, men vad säger du om ert boxplay då? Ja, han är missnöjd och jag är jävligt nöjd. Jag tycker vi gör det jättebra. Jag tycker vi stänger ner dem på ett jättebra sätt. Och vi spelar aggressivt i vårat PK. Så att det är bra. Har vi några fler frågor? Då tackar vi så mycket och avslutar presskonferensen där.